Det är dagen före dopparedagen. Enligt mig, bästa dagen på året. Vad är det egentligen för dag? Det är måndag. Gud vad konstigt. Och egentligen har jag haft en pisshelg. Alltså det var länge sedan jag var på så dåligt humör. Jag vet inte ens, alltså jag filmade lite grann. Men så jag vet inte ens om det kommer att bli något av det. Det är så här, jag vet, videon är inget avslut. Och ja, det vart inte riktigt som jag hade planerat. Men alltså idag känner jag, idag har jag verkligen ett nytt humör. Och jag känner mig bara så jävla glad. Och jag är så jävla taggad på den här kvällen som sagt. Jag tycker att det är årets bästa kväll. Kvällen innan med familjen. Så jag och mamma och Fanny har precis varit och handlat på Coop. Jag hade ju tänkt filma då, men just nu vi skulle fara. Jag bara, vars fan är minneskortet? Försökte leta överallt. Hade panik. Försökte kolla på Coop, har de minneskort här? Jag tänkte hela min jul är förstörd. Om inte jag hade minneskort liksom. Men jag hittade det i techbyxorna. Så nu är allt i sin ordning. Vi har handlat inför morgondagen. Och bestämt att vi ska äta sushi ikväll. Alltså jag tänkte ändå det alltså en till grej som händer det här året är ju att jag hittade sushi. Älskar det. Tyvärr hade vårt favoritställe stängt. Men den andra är okej också. Nu är det min kar som kommer. Hallå. Kommer du med sushi igen? Ja. Tja. Shit, det ser ut här. Jag hade ju tänkt städa lite snabbt. Ja. Är vi ensamma? Ja, vi är ensamma. Hur länge då? Men älskling! Badrumsmatta hittade jag på Coop. Jaha, fan vad snyggt. Men jag så försökte jag få igång... vad är det här het? Va? Ja, men den här som jag aldrig får igång. Högtalaren. Så vi kan ha lite julmusik ju. Ja. Vi måste ju tända ljus. Har ni köpt inga lopper? Ja, älskling. Jag köpte till dig. Va? Ja. Satan vad snyggt. Så det är så lite som behövs för att göra dig glad. Hela familjen samlade. Men hela tjocka släkten. Ja, det var spännande. Ja. Nu ser vi. Oj. De har hett upp och ner. Jaha. Den är så ganska fin. Och så är den grå. Är det tonfisk? Gammal. Gammal fisk. Men gud. Nej, skoj. Men vad är det för något då? Jag vet inte vad det är. Vi tog ju inte olika. Har vi fått någon annans? Det där går ju inte att äta. Oh, det går inte. Grå fisk. Det är för fan farligt. Jag tror inte det var att skicka gammal grå fisk. Men det kan man inte göra. Det säger hur högt ni beställde. Varför det? Lax och med då. Jag tror inte jag fått. Det var inte så här med laxar. Jag tror inte någon fara, men jag kommer inte röra den grå fisken. Ja, det är bara du ät. Merry Christmas everybody! Fuck Christmas. Man är inte lika fräsch som den på. Va? Är det med dig? Du är min mamma. Vad sa du som då? Jag sa härmed dig, du är min mamma. Nej, nu har jag redan spilt. Vi måste byta tröja. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? Men alltså, vet man, bingolotto börjar? Nej. Jo, 19.30. Det har ju bara ganska... Man kan ju fuska också. Kan man? Ja, det vill vi. Man kan ju rätta efterhand. Jo. För det är tydligt svårt att hänga med. Jo, nej. Först är det en lång paus och när det är B9C5. Ja, det är ju snabbt med det här. Mm. Då kör vi. Är en man inte hittar, då är man ju helt jävla efter. Vad ska du ha på dig imorgon? Ingen aning. Svara. Helvete. Jag kan inte ta en klänning. Vadå för klänning? En jag fått av dig en gång. Vadå för någon? En svart fanelli. Jaha, fin gumman. Det är kul. Känns man så fin så har man kul. Ja. Gammal kul. Det finns någon jävla tvivl som jag ganska misslyckad. Åh fy fan. Jag åt det. Vad var det? Fröjrasalladen smakar ju... Hiss. Jävlar, ska vi vinna? Visst, familjen? Jajamän. Åh, det är han, älsklingen Rickard. Jag hatar Rickard. Gör du? Vad är det Fannys egengjorda kolor? Vad har vi här? Saltlakritsfudge. Någon slags toffee. Och? Cornflakes crisp. Oj. Det är en fin favorit. Vad händer? Nej, shit! Vad händer? Jag börjar! Men gud! Åh, 69! Vad ska du göra nu? Är det här för? Vad köpte man då ens? Åh, 69. Är det i min skärme? Ja. På hela den här raden. Nej! 62, var det det? 62. Kan de inte dra det en gång? O62, O69. Nu missade jag den. 71, vad var det? Var det Olof? 2-2, nu börjar bingorna strömma in. Ja, de strömmas in. Och hur går det för familjen Lindahl? Ingenting som vanligt.
Det blir ingenting, mamma. Det är bara inse. Fanny, vad händer med positiv thinking? Om verkligen ändrats drastiskt för dessa 30 sekunder. Vad sa han? Jag pissar mig i ansiktet. Vad sa han? Ett bingo som har strömmat in. Ja, ja, han pissar på dem som redan ligger ner. Typiskt. Typiskt Rickard. Är det kört nu? Japp, jag tror väl det. Men är det inte något med att de har igång balans? Ja! Men hinner vi se det? Vet jag. Vad är klockan? Klockan är 10:15. Jag måste gå hem. Va? Men vi ska ju upp tidigt och arbeta imorgon. Ska vi? Jag fattar inte vad vi ska upp på tidigt för. All julmaten. Det finns inga fall. Nej, det gör inte. Nu är du orimligt hetsad. Det är ingen julbord i år. Nej. Du måste vara med idag. Okej. God jul allihopa. God jul. Nu är det julafton. Och vi ska påbörja vår julklappsöppning. Men vi tänkte ju faktiskt starta med ett glas bubbel. Vi hade ju våran där glöggsbubbel. Och den vet inte jag om jag riktigt ens kan få i mig. Jag bara vill lukta på den. Jag tror jag tar en vanlig bubbel. Okay. Och kolla här, det är värsta vackra vinterdagen. Isn't that amazing? Sjukt fint. Skål för våran första jul tillsammans. Skål. Helvete. Får du börja? Vad ger till dig? Nej, tvärtom. Du får öppna ditt först. Du har bara ett paket. Har jag ett paket? Ja, du har ett paket. Okej, okay. Jag gillar det också igen. Nej, är det sant? Ja. Är det? Helvete. Det är det lilla. Ämna till en avpugg. Åh, helvete. Vad fan har du köpt? Det är inte inslaget, det är det. Nej, det är jag absolut inte. Jag älskar det bara för att det är riktigt snyggt. Ja, jag också. Det gjorde du jävligt bra. Tyvärr räckte det ju bara ett. We'll be chillin' and having a good, good time. Vad är det? Men det är inte rätt storlek. Det är så fall för mycket. Vilken är det? Satan, alltså har du... Det här är fan för mycket. Nej, älskling. Jo. Var det den då? Jo, men det var det. Ja, det var det. Men jag måste fan titta på... Visst, jag måste gå till den större spegeln. Jaha. Men som sagt, vi kan byta om du vill. Nej, det kan inte jävla snygg. Men... Jag vet inte. Vilken ska jag få först då? Yes! Oh shit, älskling, vad snygga! De där är ju riktigt sexiga. Riktigt de är lite roliga. Jo, var du köpte det här med dina polare? Ja. Hur kändes det? Ja, det var lite obekvämt, men också... Snygga! Åh! Oh, den var fin! I'm on Santa's naughty list. Tack, älskling! Det är ju egentligen den parfym som man ska spruta på sin parfym och få lite sin egen doft. Är det sant? Så att det är lite lager på lager effekten. Det har jag hört, det är fan det nya. Jo, den här sista... Älskar julafton! Den är... Åh, tack älskling! Men den här var ju för dyr har vi ju sagt! Nej! Så jävla mysig, den här vill jag ha på mig idag! Kolla vad så mysig! Så vi båda köpte grejer som vi kollade på i Stockholm. Jo! Våran bästa elever. Ja, det var ju det. Det här borde vi öppna. Men min julklapp är lite fail. Det är det som är det farliga. Ni vet om man köper någonting som någon typ har sagt bara, åh, det här vill jag ha. Fast det var typ några månader fram. Det känns ju typ som att han har ångrat sig. Och att den kanske inte var så himla glad som jag hade tänkt. Men jag sa ju ändå det verkligen bara, vi kan byta, men ja, det känns ju ändå som att man har failat liksom. Men det är som vanligt då. Jag är i alla fall så glad över Måns klappar. Och nu har han farit. Han ska fira hemma hos sin mor. Och ja, vi ska vara här, har jag ens sagt det. Släkten kommer hem till mig. Jag vet inte, jag tror inte att de var hemma hos mig. Det är alltså jag, mamsen och fansen. Och sen mammas bror, min kusin och hans mamma då. Så det är bara vi sex. Och vi ska inte ens äta julbord för vi kände att alltså, ingen av oss gillar ju det. Så vi ska äta typ oxfilé, potatisgratäng och jävligt goda såser. Succé kommer det bli. Förrätt, efterrätt. Så jag tror mamma och Fanny kom om typ 20 min. Så man ska väl typ duka och sådär, göra sista förberedelserna. Och sen kommer släkten klockan 16:30. Men så jag ska väl typ städa det sista, tända lite ljus så det är liksom god jullukt här när främmandet kommer. Jag blir ju bakis. Jag känner typ lite förkyld. Fan vad det är med. Men känner jag inte varit på topp de senaste dagarna alltså. Kanske är såhär julen. Nej, men när julen är liten, då är den kul och sen när den är stor, då är det bara ågren.
Hej fy fan hörni, nej. Nu ska vi vända detta med ett glas bubbel. Vad tror ni om det? Så jag ska försöka få Fanny att vara med på en sån här sister Christmas pick. Det är lättare sagt än gjort. Visst hade det varit kul att ha. Jag ska försöka köra den på henne. Tänk när vi gamla Fanny, nu kommer jag se tillbaka på den där. Håll tummarna för mig. Men just det, jag kanske ska visa min juloutfit. Innan myskläderna åker på. Nej. Kjol. Juldiadem, of course. Sammetstopp. That's me, hörni. Gud vad mysigt det är här inne. Kolla så fint fancy. Ja, fint. Men här, oj. Inga sådana på jul. Det här är jättestämt idag. Exakt, han hade självkukkomplex så han gillar inte när man säger så. Vad säger han? Han hade ju självkukkomplex. Är du säker? Ja. Ska du fota min dukning, gumman? Jag står bara där och chattar. Snart måste vi kyla rödvinet. Om jag får säga mitt. Men jo, först ska vi dricka glögg, sen ska vi äta förrätt. Och då är det ju ditt. Ja, okej då. Så det är ju farbra. Har ni gått igen? Ja, tack. Santa's coming to visit. Helt jävla perfekt. No, he wouldn't miss this. Alltså jag har blivit allergisk mot ögonfranslim har jag insett den senaste typ 2 veckorna. Varje gång jag har haft lim så har nu mina ögonlock svullnat upp och blivit så här rött. Alltså snart är jag allergisk mot allt. Fan jag borde ta en allergitablett, borde jag inte. Nu är det i alla fall kväll. Det vart inte så mycket filmat. Men ni vet när man är med släkten och familjen. Jag levde helt enkelt i nuet och glömde bort kameran. Så kan man faktiskt säga om man ska vara helt jävla ärlig. Försöka komma med ursäkter liksom. Men så var det. Och alltså jag tycker kvällen gick så jävla fort. Vi åt i alla fall skitgod mat. Och så körde vi julklappsleken. Det var jättekul alltså. Det var skitkul att köra med släkten. Och Måns kom också faktiskt en liten stund. En väldigt liten stund. Det känns som han var här i 10 minuter. Sen gick han till sin mamma igen. Och nu var är klockan? Alltså klockan är ganska mycket nu. Jag har busat mig och gjort mig redan för imorgon. Juldagen. Då blir det party. Fanny jobbar. Tyvärr, så hon kan inte vara med. Så jag tror bara att det blir jag, Julo och Alle. Hon ska ut och klubba liksom. Akta er! Och så jävla skönt det ska bli att sova. Gud vad trött jag var idag på dagen. Det vart bättre sen. Nu är jag pigg typ. Perfekt, nu har man vaknat till liv liksom. Nu får man gå och lägga sig. Men det är väldigt rött runt omkring. Jag har i alla fall haft en väldigt mysig jul. Och jag hoppas att ni också har haft det. Det är nu man ska visa alla hur mycket de betyder. Och ni betyder för mig. Peace. Nu ska jag sova då. Och imorgon blir partaj. Undrar vad man ska ha på sig. Jag tror det blir antingen en diamantskjol eller glitterklänning. Är ni ledsna på att höra om glitterklänningar? Jag vet inte om det är så många som är mer som är intresserade än jag. Och jag, just det, jag vann ju julklappsspelet. Jag kan visa det imorgon faktiskt. Jag vann 2 koppar. Och en fin liksom så här. Men antingen skärbräda eller charkuteri-uppläggningsbräda. Och så ett doftljus som han hade köpt som luktade så jävla gott. Så jag är svinnöjd. Jag vann egentligen glas också. Alltså det har aldrig gått så där bra för mig i julklappsleken. Jag brukar typ vara den som bara, ja. Men alltså den här året, det var min bästa år i julklappsleken. Jag reagerade. Nej, jag reagerade. Va? Ja, jag var då skitbra i alla fall. Och har vunnit typ jättebra grejer. Tack för idag. Godnatt. Jag alltid vill göra så här. Alltså jag har blivit jätteallergisk mot det här limmet. Och jag förstår inte hur snabbt det, alltså det har ju gått hur snabbt som helst. Jag märkte det typ fröken med. Men gud, jag har varit lite sullen här. Och nu, jag ser för jävlig ut. Jag kan inte gå ut ikväll och se ut så här. Klockan är dubbelt så stor och det är svinont. Så jag har sullat runt om hela så här. Det är knallrött. Och så inget till kry. Kul julklapp det här var. Hallå? Vad ska jag göra? Jag är allergisk mamma. Jag har ju använt det där limmet i flera år och det inte har hänt något. Så jag trodde ju inte att det var det. Men visst har du sagt det här tidigare? Jag började ju ana lite grann. Men nu har du ju eskalerat extremt på en gång till en annan. Mm, det är så det blir. Fattar du hur det blir imorgon? Nej, nog kan du avta nu ändå. Jo, men jag menar om jag tar på fransar idag igen. Nej, men det kan du ju det är det jag menar, kasta limmet. Jo, men då kan ju inte jag gå ut ikväll. Men det måste finnas något annat lim. Ja, men inget är öppet. K-
Coop har väl öppet. Jag tror inte heller de har det. Men något lim har de, förstår du. Men du har ju långa ögonfransar. Nej, mamma! Det är inte bara fransarna, det gör hela ansiktet. Jag frågar på Instagram om någon säljer. Ja, det kan du göra. Och det är ont. Ja, det tror jag har det. När börjar du känna av det då? Jag kände igår kväll när jag tvättade mig. Så jag tog en allergitablett igår och det ser ändå ut så här. Det är så typiskt mig. Jag ska alltid kunna, okej, om det hade hänt en annan dag. Mm. Det är på årets viktigaste festdag. Men det känns ändå så att svullen har gått ner lite, men att det blir väldigt mörkrött istället. Jag förstår ni, jag grinade det första som hände när jag såg mig själv på den här morgonen. Perfekt start på dagen. Hon står bredvid så här. Livrädd för Sandris när Sandris är ledsen. Jag tänkte på grejen! Men alltså det är också så jävligt att allt har ju stängt idag. Alltså det går ju, jag vet ju, jag antar ju att det är det limmet. Och jag har ju läst förut att det är liksom latex man ofta då är känslig mot. Och att det finns ju latexfria lim. Och det hade, alltså det är det som är så jävla provocerande. Det finns i butiken här nere på stan. Så nära, men ändå så jävla långt borta. För juldagen är ju typ enda dagen. Exakt, allt har stängt. ICA Maxi är nu min enda räddning. Så nu måste jag försöka få mamma att skjutsa mig till ICA Maxi. Så jag kan handla ett lim. Detta händer bara Sandris. Guds lilla plågoande. Det är det fan jag. Jag satsar här på jorden för att plågas till döds. Hej Sandra. Jag är sjuksköterska på doktor.se. Hej! Jag såg dina bilder här och såg vad du skrev. Något otippat. Min rekommendation är att du inte ska använda det där limmet. Nej, jag förstod det. Men jag tänker om det är någonting man kan göra nu. Alltså för att få ner svullnaden och så. Här idag liksom. Det man kan göra, det är ju liksom att försöka kyla ner ögonlocken lite grann. Kalla bomullspads liksom. Okej. Som spolar i kallt vatten. Lägg dem på ögonlocken ett tag. Ja. Och liksom inget smink, inga konstiga krämer, ingenting sånt. Utan mera bara låta huden vara. Okej. Oparfumerad fukt, liksom fuktkräm spelar ju ingen roll. Men liksom så lite, less is more. Hejdå. Hej. Helvete, jag ska ju använda en annan app där de skriver ut grejer hela tiden. Det var det jag var ute efter, att få någon starka jävla krämer, kortison eller något sånt. Där kommer inte bomullskall i bomullspän. Ja, Lisa, behöver du gå i läkarutbildning för det? Oj, förlåt. Jag skulle ju sagt att jag vill återkomma till hans öppet som jag pratade med sist. Som skrev ut väldigt mycket antibiotika till mig. Nu måste jag ringa min mamma och fråga om vi kan fara på Maxi idag. Ja. Hallå, kan vi fara på Maxi? Ja. De ska ha någon lim där som de har tips om. Vi är lite stressat, vet jag ska ju sminka mig. Hon bara, inget smink eller någonting, sa hon. Jag sa, vet du vad Lisa, jag ska ju festa. Sa du så här till henne? Ja, jag var väldigt hård. Ja. Nej, jag skojar bara. Jag sa, okej, tack så mycket för allt. Tack för ingenting. Kan det inte vara, vad är det för material på själva fransen då? Nej, men jag tror att det är limmet. Ja, men om cirka 30 minuter, är du klar då? 30 minuter? Ja. Vi hade vår jättebra start på denna dag kan man säga. Verkligen. Mm. Juldagen, bästa dag på året. Tar vi tillbaka det eller? Jo, det gör vi. Jag har ju berättat förut att det är en gubbe på systemet som håller på att smsa mig. Och igår barkade det ur. Jag antar att han är ensam och han jobbar på systemet som säkert köpt så mycket som fan. Tror du inte? Mm. Och super så full. Då började det med att han skrev så här. God jul! Kom över, vet jag. God mat och vira om du känner för att umgås. Du vågar, prickade han sen inte jag svara. Och första gången han skrev till mig var ju 10 maj och jag har aldrig svarat. Jag fortsätter. Sen, idag klockan 2 på natten. Ditt ex var ganska otrevlig, så jag lämnade innan det blev bråk. Hoppas du hör av dig. Alltså det jag börjar tro, vet du ens vem du smsar till? Eller hur? Då ditt ex var ganska otrevlig. Nej, det vet jag ju inte. Vet du ens vem du smsar? Ska jag skriva det? Skriv, du måste skicka fel. Ja. Ta bort mig från din kontaktlista. Ja, men det är ändå lite kul, jag ska svara. Fan. När ska man börja kasta då? Typ klockan 5-6? Nej, men jag vet inte, det måste göra 5-6. 4 timmar har jag bara på mig. Så det är väldigt rött och irriterat runt om kan man säga. Men inte så fan, då har det sett värre ut när du hade det där serumet. Då var det då inga problem. Nej. Det var rätt i. Ja. Jag har fått väldigt, alltså jag tänkte, vad gör folk som inte är youtubers? Så kanske ser på det. Ja. Det är bättre att lägga på Instagram, och får man direkta, konkreta svar. Ja, man är alltid så bra. Nej, det är många idioter. Jag förstår inte, jag tycker att man hör att det kommer att bli problem om man ska ge lim på sina ögon. Där det är jättetunn hud. Jo, det är sant. Det fattar man väl. Ja, det är för det här på stenåldern fanns det ju inte lösögonfransar. Ja. Det är vi inte gjorda för det här. Nej, självklart inte. Inte för smink heller. Nej. Det är bus. Det här ska gå riktigt bak ut. Du tror det? Ja, det tror jag. Särskilt med dina fillers också. Jag förstod att du skulle komma. Ja, men det kommer att bli det. Nej, nu har jag varnat det.
det från vad kroppens egna. Det är bara hyaluronsyra som finns naturligt i kroppen. Ring mig sen. Ja, men man kan inte tillverka någonting som är identiskt som kroppen. Då kan ju för fan klona människor år 2019. Säg det till dem. Nej, här kommer forskaren Anna-Karin. Ska du ha någon från affär? Nej. Ja. Har blomsterlandet öppet? Det var det sjukaste jag varit med om. Jysks har öppet. Så du kan handla en säng idag, men inte jävla franslim. Men inte kappar. Nej. Fan, det ser ut att vara många här. Men alltså, det är helt otroligt. Farhem. Hur kan det vara? Farhem har lek med dig. Precis. Nu har jag fan tagit alla allergitabletter. Men menar du att du tog 11 stycken? Nej. Nej, jag tog 3. Det är ju inget fel. Men måste du inte köpa nya då? Okej, okay. För då kan du ha en allergireaktion imorgon också. Jo, förmodligen. Okej, okay, vi ses. Ja. Ickevaxen hade 2 lim och då höll jag på att köpa ett som var permanent. Och, alltså, tur att folk skrev till mig att köp inte det där. Annars hade det blivit kaos. Och nu, jag ska kolla om det här är latexfritt. Annars så är det en tjej i stan som har sagt så här att hon har ett hemma utan latex som jag då får köpa av henne. Alltså gud vilken stress, jag får ont i magen och i bröstet. Klockan är liksom redan, jag borde ha börjat sminka mig för länge sedan. Håret hänger som en blöt korv. Men det kommer nog lösa sig. Det är ju inte hela världen om inte jag är klar när jul aldrig kom. Rock on, säger ni. Tack så mycket för hjälpen. Vilken jävla dag. Det är allt jag har att säga. Jag känner mig helt slut. Och nu är klockan snart 6. Stackars Måns. Han såg säkert fram emot lugnt och skönt jullov och sen kom han på just det. Det är Sandrine som man är ihop med. Alltid är det någonting. Hör du mig som är här? Okej. Vi ska i alla fall vara här ikväll. Jag, Julia, Alicia och sen så skrev de typ nyss att 2 av deras polare också ska vara med. Så jag gissar väl att de är här typ om 10 igen. Snart ska jag till frisören hörni. Dagen innan ni gör. Men det syns fan inte att jag har svullna ögon. Jag tänkte att ju större fransar desto bättre. För då döljer det mer av ögat liksom. Smart va? Ful får man vara men inte dum. Det har mamma uppfostrat mig med. Och helt nytvättat hår är egentligen mardrömmen. Det blir farligt att blanda allergitabletter med alkohol. Va? Den här dagen för exakt 1 år sedan var första gången jag såg någon på flera år. Och nu är vi ihop. Nu ska jag ha den här. Sen så, vad är det för trosor jag har då? Inte något bra. Okej hörni, in i dimman. Vi hörs på andra sidan. Sovde för det första till 2:30. Tror aldrig jag sov så länge någonsin liksom. Kollade mig i spegeln och alltså ögonen. De hade, alltså det var det värsta jag hade sett. Alltså jag skrattade rakt ut när jag såg mig själv. Till och med Måns gjorde det liksom. Han har ändå försökt vara stabil och stöttande i dessa situationer. Men jag såg förjävlig ut. Alltså det såg ut som en ödla, mina ögon. Jag tror ju inte att jag var allergisk mot det andra limmet också. Utan jag tror ju, alltså jag skulle ha lyssnat på sjuksköterskan liksom. Hon sa, inget smink. Jag tror ju bara att det har varit för att jag har aldrig liksom fått läka. Och jag bara har varit där och irriterat liksom. Och sen var det inte bättre efter den här dagen. För då skulle vi till Måns mamma och äta middag med hans släkt. Och ja, som sagt, jag såg ju förjävlig ut. Och försökte ändå sminka liksom. Och det gjorde så jävla ont. Tänkte ta beautyblendern och bara, inte kul. Åh fy fan, jag var så jävla bakis den där dagen alltså. Men det var en jävla kul festkväll. Och det var en himlans fin jul. Hoppas att ni också har haft det liksom. Det var väl typ bara det jag tänkte avsluta med på denna video. Vi ses snart! Hejdå!